Hur det gick för henne? Jo, det berättades att hon överlevde. Gipset hade fallit av efter någon månad och foten blev illa sned. Men hönsen var kvar och hon klarade av att mata dem så att barnbarnen fick lite ägg att äta emellanåt. Jag lärde mig vartefter att stå ut med att jag inte kunde uppnå allt. Men svårast av allt var att begripa att här var det patienterna som bestämde. Jag började så sakteliga förstå de fattigas klokskap inför de hårda valen de hade i sitt liv. Kvinnan valde nog rätt mellan stulna höns och snefot. Afrikagruppernas sånggrupp sjöng Sesebacha, en kampsång mot apartheid. Så jag vant mig att bli läkare i Mosambik. Då blev det koleraepidemi i en avlägsen del av distriktet. Koleran är snabb. Diarréerna börjar några dagar efter smittan och inom timmar är man dödssjuk. Men snabb behandling kan rädda de flesta. Därför upprättar jag och några skötare en enkel intensivvård i de drabbade byarna. Vi begrep snart att koleran till stor del spreds vid begravningar, då de anhöriga enligt sin tradition tvättade den avlidne. Jag lärde mig snart att det dummaste man kan göra under en epidemi är att försöka förbjuda folk att begrava sina anhöriga på det sätt de anser riktigt. Istället för att förbjuda lyckades vi bli inbjudna till begravningarna och vi fick vara med och så talade vi om hygien och vi delade ut gratis tvål. Det där gillar befolkningen och råden verkar ha följts också för epidemin klingar snabbt av. En kväll i slutet av epidemin for vi med jeep till den mest avlägsna byn. Då blev det uppståndelse. Någon ropade, "Långa doktorn har kommit!" Jag visste att jag ofta av anatomiska skäl kallades Långa doktorn. Men jag frågade förvånad, "Men hur känner ni mig här? Jag har aldrig varit i den här byn för." "Nej, men Långa doktorn behandlar en födande kvinna från vår by på sjukhuset. Därför är ni omtyckt här." Glada miner runt om bekräftar förklaringen. Så jag undrar nyfiket om jag kan få träffa kvinnan. "Nej, det går ju inte", sa byledaren. "Hon och barnet dog ju när doktorn behandlade dem." Ja, barnets arm hade kommit först och därför fastnade barnet så bybarnmorskan här klarade inte förlossningen. Då bar maken och bröderna den födande kvinnan till landsvägen och till slut så fick de åka med en lastbil sista biten till sjukhuset. Minns inte doktorn? Jo, visst mindes jag. När de kom fram var barnet dött och kvinnan var djupt medvetslös med feber efter 3 dygns förlossning. Trots antibiotikadropp dog hon precis samtidigt som jag fick ut det döda barnet. Nu var det hela helt overkligt. Jag frågade viskande byledaren, "Men hur kan jag vara omtyckt när de dog? Det var ju så tragiskt." "Jo, det var det. Men doktorn är omtyckt därför att ni ordnade så att vaccinationsbilen körde de 2 döda hela den långa omvägen hit till byn. Och på det sättet kunde maken få begrava dem på ett värdigt sätt här i vår egen jord. Vi trodde aldrig att sjukhuset i stan skulle komma att bry sig så om fattigfolk från byarna långt ut på landet. Den respekten tycker vi om. Och så gillar vi att ni kom hit med tvål och behandling mot koleran." Jag lärde mig den där kvällen i den avlägsna byn att fattigdom är mycket mer än brist på pengar. Fattigdom är även brist på medmänsklighet. Under kvällens upprymda samtal förstod jag att hemtransporten av de döda, som jag mest ordnat till av en slump, hade fått byn att ana en framtid när medmänsklighet och ambulans skulle vara vardag i deras liv. Det var visionen om den kommande välfärden som fick dem att skratta och dansa den där kvällen när en läkare för första gången kom till deras by. Det var Uomo från Mali som sjöng sin låt Yala där hon uppmanar ungdomen att vara försiktig. Jag heter alltså Hans Rosling och nu ska jag berätta om ännu en epidemi i Mosambik innan jag avslöjar varför jag ser så optimistiskt på världens framtid. Hösten 1981 drabbades norra Mosambik av torka och missväxt. Från norra delen av distriktet kom ett meddelande. Till doktorn i Nakala. Kom genast till sjukstugan i Kava.
Vi har fått in flera kvinnor och barn med förlamade ben. Är det polio? Frågetecken. Undertecknat syster Lucia. Hon var italiensk nunna och sjuksköterska. Sedan 20 år arbetade hon i det avlägsna Cava. Och hon var känd för att hon körde en 250 kubiks motorcykel och aldrig bad om hjälp. Därför packar jag genast läroböcker och utrustning. Det här måste vara något konstigt. Det tog en dag på sandiga vägar att ta sig med jeep till Cava, där syster Lucia bodde med 2 andra nunnor. De erbjöd vår grupp sovplats i sitt gästrum och nästa morgon undersökte jag patienterna. Sjukstugans 4 sängar var fulla av förlamade kvinnor och barn. Det som inte fick plats inne låg på bastmattor i skuggan utanför den lilla byggnaden. Totalt cirka 30 patienter och under förmiddagen kom anhöriga bärandes på flera förlamade från kringliggande byar. Alla hade plötsligt fått en bestående spastisk förlamning av bägge benen. Det var absolut inte polio, men jag kunde inte heller få det att stämma med någon annan av sjukdomarna som fanns beskrivna i läroböckerna. Efter att ha undersökt patienter i några timmar fylldes huvudet av en skrämmande tanke. Det här kunde ju vara en helt ny epidemisk sjukdom. Och vad kunde orsaken vara? Infektion med ett nytt virus. En månad tidigare hade en sydafrikansk ubåt varit synlig i en havsvik norr om Cava. Apartheidregimens terroriserade grannländerna vid den här tiden. Det kunde ju faktiskt till och med vara biologisk krigsföring. När tankarna kommit så långt insåg jag att det fanns uppenbar risk att själv bli smittad. Jag ville bara köra därifrån. Skräcken för att själv bli förlamad argumenterade högljutt in i huvudet mot ansvaret att utreda och försöka stoppa epidemin. Mitt i dramatiken bjöd syster Lucia till lunch. Ja, men jag har inte tid. Jo då! Här ber vi och äter klockan 12, vad som än händer. Annars orkar man inte i 20 år, förklarar hon. Medan syster Lucia bad sin långa bordsbön vann ansvarskänslan över skräcken i mitt huvud. Bönestundens stillhet göt mod i den vettskrämde gudsförnekaren från Sverige. Jag bestämde mig för att bli forskare just när hon sa Amen. Under mina fältstudier senare på avlägsna platser i Afrika har jag oftast bott hos sydeuropeiska och afrikanska nunnor. Jag har mycket stor respekt för dessa kloka och starka kvinnor. I den könsmaktsordning där de växte upp var nog valet att arbeta som nunna bland de fattiga ett av de bästa sätten att få leva jordelivet så som i himmelen. Helen Sjöholm sjöng Gabriellas sång från filmen Så som i himlen. Under 2 månaders intensiva fältstudier fann vi 1102 förlamade, men det var ingen smittsam sjukdom, fast det var en ny sjukdom. Resultaten talade för att orsaken var förgiftning från kassavaröster, den enda gröda som hade överlevt torkan. Utbrott av samma sjukdom har även rapporterats senare från Mosambik, Tanzania, Kongo, Uganda, Kamerun och Centralafrikanska republiken, och vi har studerat den i alla länderna. Forskningen har blivit ett lagarbete med ett 25-tal doktorander och forskare från Afrika och Europa. Torkel Tylleskär såg till att vi döpte sjukdomen till Konso, den först drabbade befolkningens namn, som betyder bundna ben på jakaspråket. 20 år och 20 fältstudier senare finns den nya sjukdomen Konso inskriven i de stora läroböckerna. Epidemier inträffar under hungerperioder när bara giftig kassava finns att äta. Hungern gör att rötterna snabbavgiftas och gröten innehåller då rester av det naturligt förekommande blåsyraämnet som skadar nervsystemet. Hur forskningen gick till? Jo, vi bodde i de drabbade byarna, vi räknade och intervjuade förlamade, vi observerade hur kvinnorna snabbavgiftade kassavarötter och vi samlade prover på mjöl, blod och urin som vi frös i ståltermosar med flytande kväve.
Sen flög vi proverna för analys på laboratorier som låg i Köpenhamn, London, Lyon, Uppsala och Linköping.